På makrofronten så lämnade Riksbanken liksom väntat styrräntan oförändrad på 3,75%, men öppnade även för fler räntesänkningar i år. Välkommen säger jag nu till Handelsbankens chefstrateg Claes Måhlén. Välkommen dit. Tack Anna. Ja, räntan ligger ju still. Ingen överraskning där. Men vad var största nyheten i det här beskedet enligt dig? Ja, men det här skulle bli ett väldigt tråkigt besked i bemärkelsen att ingenting skulle förändras jämfört med tidigare. Eftersom saker och ting har gått väldigt mycket som Riksbanken förväntade sig. Inflationen i linje, kronan ungefär i linje med tidigare prognos efter förstärkningen på slutet. Men ändå så gör Riksbanken som du nämnde. De drar ner sin så kallade räntebana, det vill säga den prognos man gör för vad som ska hända med räntan för resten av året, och signalerar nu att det inte kanske stannar på 2 ytterligare räntesänkningar utan det kan bli 3. Mm. Och det återstår ju 4 möten nu i år, så när kommer de här räntesänkningarna? Ja, det återstår ju att se, och Riksbanken de säger att anledningen till att man drar ner räntan, att man skulle kunna sänka snabbare än vad man tidigare sagt, beror på att förvisso inflationen är i linje med utfallen här som prognos, men konjunkturen lite svagare, kronan lite starkare, och att det möjliggör då att inflationen skulle kunna bli lite lägre. Och blir det så, då säger Riksbanken att, säger de inte, men man kan utläsa det, att det kan komma redan på nästa möte i augusti. Och sen då ytterligare 2 sänkningar under mötena under hösten. Så det är fortfarande inte så att de säger vi sänker på varje möte. Mm. Men det är då, de andas att man kan lägga till ytterligare 1 möte under hösten. Mm. Vad säger du om marknadsreaktionen då? Kronan försvagades marginellt, 2-3 ören. Allting är egentligen marginellt när det gäller marknadsreaktionen. Räntor ner lite marginellt, men marknaderna hade redan prissatt lite mer än vad Riksbanken signalerade tidigare. Kronan, som du säger, marginellt svagare. Det är ingen dramatik i de här reaktionerna. Nej, men vad tror du framåt då? Om det blir fler räntesänkningar, skulle det påverka er syn på kronan? Ja, det där är en bra fråga, för kronan har ju inte varit så styrd av skillnaden mellan Riksbankens penningpolitik och ECBs. Traditionellt har ju det varit en viktig faktor, alltså spreaden däremellan. Nu har det snarare handlat mer om hur Fed gör med räntan och amerikanska räntor generellt. Sen kan man inte vara säker på att att vi inte återgår till ett mönster där just skillnaden i räntor mellan Sverige och Europa påverkar kronan. Så att man får nog säga att om Riksbanken går snabbare fram än ECB, som man har gjort hittills i att man sänkte före i maj, så är ju det en risk att kronan skulle försvagas på det. Det tror jag man måste ha med sig. Mm. Vi fick ju också ett penningprotokoll. Var det någonting som stack ut där? I rapporten? Mm. Ja, men alltså det är alltid lite saker som man kan titta på. En sak Riksbanken kan göra i den här rapporten är att man delar upp ränteprognosen i 2 delar. En som är lite längre ut, alltså till mitten på 2027, och en som är de första 3 kvartalen. Och det gör man för att man vill förtydliga att det är penningpolitiken i närtid, under det närmaste året, som man lägger mest kraft vid att diskutera inom direktionen. Mm. Och det andra är lite mer av ett antagande, viktigt för Riksbankens prognoser, men kanske inte lika viktigt när det gäller vilken signal man skickar till marknad och hushåll. Mm. Och sen så får vi vänta då ännu en vecka på den rapporten om hur det har... Hur diskussionerna har gått, ja. Exakt. Vad tror du att man kan utläsa då? Ja, men alltså det blir ju intressant att se just hur trygga de olika ledamöterna är med inflationsutfallen och hur man ser på andra centralbanker, alltså hur viktigt det är. Här har vi en direktion som med Thedéen i spetsen försöker, kan man tolka det som i alla fall, vara lite mer oberoende mot ECB. Stefan Ingves som pratade ju om elefanten i Frankfurt som sprutade vatten på alla och man kunde liksom inte komma undan. Men här har man ju en riksbank som kanske vill bete sig lite annorlunda, och det är intressant att se hur andra ledamöter i direktionen har resonerat kring det. Jag tänker också att vi ska lyfta någonting mer bland nyheterna idag. Den japanska yenen har ju uppmärksammats lite igen och försvagats till, var nere på lägsta nivåerna sedan 80-talet i alla fall en stund där. Kommer vi att se ytterligare åtgärder, tror du? Interventioner? Alltså man kan ju säga att yenen är ju lite grann en spegelbild av dollarn. Det är framförallt den krossen, den växelkursen, amerikanska dollarn mot japanska yenen som man tittar på. Och dollarn är ju stark. Som vi tänker i alla fall, den kommer att förbli stark tills dess att man kan räkna med att Fed sänker räntan, eller kanske till och med till att Fed sänker räntan. Och där är vi inte än, så jag tror att man ska inte tänka sig att vi får någon trendvändning i dollar igen innan man ser vad Fed gör.
Japanska centralbanken, de har ju höjt räntan, men de befinner sig ju fortfarande på en räntenivå som är långt under alla andras och även Feds. Så att jag tror inte att man ska tänka sig att det kommer vara någon dramatisk omläggning av den penningpolitiken. Sen kan det komma en intervention för att det är så man försöker minska försvagningen av valutan. Men jag tror att för att vi ska se något större så behöver Fed också agera. Mm, okej. Okay. Och även Riksbanken har ju utmanats av en svag krona. Kanske inte i samma utsträckning, men kan man dra någon parallell där? Ja, alltså det är klart att vi har ju sett att mindre valutor, dit hör inte japanska yenen, men mindre valutor har ju varit svaga i den här cykeln, inte minst när amerikanska räntor är höga, undantaget schweizerfrancen då i vanlig ordning. Så att jag tror att man ska kanske bunta ihop kronan med valutor som norska kronan snarare än japanska yenen, som är lite av ett särcase. Mm. Som makroekonom, hur går dina tankar kring konsumenterna i Europa? Hur mår de? Man kan säga att konsumenter i Europa får det bättre, och det handlar ju om att inflationen har kommit ner och löneökningstakten nu är högre än inflationstakten, det vill säga vi har reallöneökningar. Det är ju det normala, men vi har haft 2 år med relativt kraftiga reallönesänkningar. Så att den motvinden blir ju nu en lätt medvind, kan man säga, vilket ju borgar för att konsumenterna ska öka sin konsumtion lite mer trendmässigt. Det är ju inte tal om en jättesnabb rekyl här. Det är viktigt att komma ihåg att vi ska inte jämföra det med historiska återhämtningar som efter finanskrisen till exempel, eller för den delen efter pandemin då det var väldigt snabb konsumtionsökning, utan det här är mer tillbaka till någon typ av trend, och det är det vi räknar med i Europa och det är det vi räknar med i Sverige. Mm. Ja, för det finns också KI-barometer idag som visar att konsumenternas humör stiger igen. Och det är liksom väldigt tydligt att det man har varit framförallt bekymrad över, det är ju prisnivån, alltså inflationen, och räntehöjningar. Nu får vi ju då lägre inflation och räntesänkningar, så det är klart att konsumenter ser mer ljus på framtiden. Det går inte att komma ifrån dock att köpkraften jämfört med före inflationsuppgången är fortfarande betydligt lägre. Så det är ju inte så att även om konsumenterna får reallöneökningar så kommer man inte tillbaka till den nivån där vi var före 2022. På ganska många år, och därför så finns det liksom inget stort utrymme att öka konsumtionen. Vi tänker oss att konsumtionen kommer att öka snabbare i Sverige på grund av att man är mer räntekänslig. När räntor sänks så påverkar det svenska konsumenter mer än europeiska. Och vi har också ett sparande som både i Europa och Sverige ser ut att vara ganska normalt. I USA, om man ska nämna det, så har vi konsumenter som redan har tagit ut lite mer av sparandet, och därmed ska vi tänka oss att amerikanska konsumenter kommer öka sin konsumtion lite mindre än europeiska och svenska, och det är ju en viktig del av den inbromsning som vi förväntar oss i amerikansk konjunktur. Mm. Ja, och vi kan väl gå vidare till det, för det händer ju en del i USA. Utöver PCE-inflation så är även debatt mellan presidentkandidaterna nu i natt klockan 3 svensk tid. Mm. Men inflationen, för det var du inne på, PCE-inflation imorgon, hur avgörande blir den? Men det är så att amerikansk inflation kommer ju i 2 steg. Först får vi KPI som kommer 2 veckor ungefär före PCE som vi får imorgon. Och den har ju redan kommit, och den var ju lägre än förväntat. Det har ju följt på en rad av överraskningar som har varit högre än förväntat och som ju haft stort avtryck på marknaden, och inte minst på Fed såklart. För att Fed har ju inte kunnat sänka i den takten som man tänkte. Man hade ju i princip signalerat att man skulle börja sänka nu någonstans. Och det har man ju inte gjort för att inflationen är för hög. PCE är mycket lättare, alltså amerikansk inflation generellt sett brukar inte överraska så mycket, PCE mindre, eftersom vi har ju väldigt många av komponenterna som kommer in i morgondagens siffra. Så att det ska nog inte vara några större överraskningar därmed. Sen ligger den lite lägre än KPI-inflationen av vissa tekniska detaljer, kan man säga. Men den kommer ju antagligen säga samma sak som den maj-siffra vi fick för KPI, nämligen att inflationen går ner lite grann, lite snabbare än man räknade med tidigare, men fortfarande för hög för att Fed ska sänka. Mm. Och så val nu då i höst. Mm. Första sänkningen är väl fortfarande inprisad i september? Ja, inte riktigt fullt ut, men där ligger en ganska hög sannolikhet. Ja. Det har ju spekulerats i alla fall av vissa att man kanske vill vänta med detta, för att det skulle kunna ses som en fördel för Biden. Mm. Ligger det någon sanning i det, tror du? Det är svårt att gå in i centralbankschefers och ledamöters hjärnor, men alltså Fed själva säger ju att det påverkar ingenting. Man kan säga att det här är ett känsligare val än vanligt, eller de senaste valen har ju varit det. Men jag tror ändå att
för Feds del så jag tror att det kommer vara mindre viktigt än andra faktorer. Men absolut, marknaden kanske tänker att det kan påverka samtidigt som man ju faktiskt också prissätter med hög sannolikhet en sänkning då, så att uppenbarligen inte tillräckligt för att man ska avhålla sig från att sänka. Nej, och hur kommer det påverka om det blir Trump eller Biden som vinner valet? Ja, men det är ju en jättebra fråga och det, alltså delvis har man ju faktiskt liknande ekonomisk politik från de här två herrarna, inte minst när det gäller handelspolitik. Det är möjligt att Trump skulle kunna eskalera handelskonflikter med Kina men kanske också övriga världen, men vi kommer ihåg från hans första mandatperiod att han genomförde ju inte allt han sa inför. Han genomförde en del. Genomför han en del den här gången också så är inte det en dramatisk förändring mot nuvarande politik som ju också är ganska tuff mot Kina. Alltså man kan ju säga att Biden har ju anammat ganska mycket av Trumps handelspolitik. Men om Trump genomför allt som han säger, det gjorde han inte förra gången, genomför han allt som han säger, ja, då får det ganska stora effekter på inflation. Och givet att Fed redan har problem med inflationen så kanske Fed inte kan sänka räntan eller måste till och med höja räntan om man har hunnit sänka inför. Så att det är väldigt osäkert. Man kan säga att det är lite större osäkerhet om Trump vinner än om Biden vinner. För att Bidens alltså agenda, så som man uttrycker det nu i alla fall, är inte liksom exemplet är inte lika dramatiskt som Trumps. Men vi tänker oss väl, som jag tror de flesta har som huvudscenario, att det kommer urvattnas. Det Trump föreslår nu kommer kanske inte fullt ut bli politik. Mm. Spännande. Vi får se hur det går i debatten då. I natt kommer du sitta uppe och kolla. Man får väl titta på den i efterhand, tänker jag. Ja. Ja, stort tack för att du kom hit.